Jag såg en dokumentär om Albert Fish, en seriemördare som härjade på 30-talet i New York. Och då tänkte jag, Mr. Fish, det är ju inte så många som vet vem det är helt enkelt. Men det kanske kan få dem att bli lite intresserade av vem den här personen var. På demon till Mr. Fish som vi gjorde, jag och Magnus, så hade jag lagt in speakerrösten ifrån den dokumentärfilmen som jag hade sett. Och vi tyckte allihop att det lät jävligt coolt och att vi skulle ta reda på om det gick att använda det. Jag mailade i alla fall till filmmakaren, John Borowski, som han heter, och frågade om vi fick använda hans röst på introt där, och det gick alldeles utmärkt. Så kom det så att vi fick använda det och det blev jävligt coolt. Det sätter stämningen från början. He won.